Ja, det är en ny dag. Det är en ny dag. Det är en ny dag. Idag är det en ny dag. Det är en ny dag. Det är en ny dag. Jag och grabbarna har bestämt oss för att vi ska åka ut till vårat ställe på landet och kolla lite läget där. Det ska bli väldigt spännande. Eller vad säger ni, grabbar? Tycker du... Vänta, vad är Rambo? Rambo? Alltså, Rambo är alltid... Men Rambo, var försiktig så du inte ramlar där. Kom nu, Rambo. Ramla inte där. Nej, men vi ska åka båt ut till vårt landställe och kolla till det och planera lite inför sommaren som stundar. Ja, bra Rambo, bra. Alltså Aronette gör ju världens bästa båt. Alltså jag skaffade ju en sån båt i höstas, så den har ju faktiskt kunnat ligga nere. Där borta ligger hon, lilla Greta som hon heter. Kom, grabbar. Det är inte vår båt. Nej, inte det, men det är samma båtmodell. Alltså jag njuter av de här båtarna som... Nej, Rambo, du får sluta. Kom nu Rambo, snälla Rambo. Där, ja. Man får egentligen inte springa på bryggan. Man är alltid lite orolig just för att det är så mycket som kan hända. Men ja, ni ser ju, de här båtarna är så robusta och bra. Här får vi vara försiktiga nu. Och så går inte så nära kanten då. Kom Rambo, nu går du försiktigt här. Inte springa nu då. Gå bara fint. Gå på de här prickarna. Ja, gå på de prickarna där. Ja, bra, bra. Här ligger hon, lilla Greta som hon heter. Våra fina båt. Okej grabbar, då hoppar jag i land först. Eller ombord heter det, va? Här är bara en Greta. Nu håller du honom i handen. Håll honom i handen. Nu tar du och lugnar ner dig. Ja, nu måste ni ha flytvästar på er också, grabbar. Det är jätteviktigt. Det där är din flytväst. Det här är din. Jag ramlade. Ja. Oj, så. Det är jätteviktigt med flytväst, eller hur? Ja, jag ska hjälpa dig. Det är inte mycket som är bättre än att åka ut på chansen. Och liksom, Stockholm är ju unik på det sättet att jag menar att vi har den här fantastiska skärgården. Och oj, vad är det här för pusskar? Är ni glada, grabbar? Ja. Akta så att ni trillar ner där. Wow. Pusskalas. Sådär, vad säger ni, grabbar? Härligt va? Nu drar vi ut igen. Nej men, det finns inget härligare. Jag älskar att jag dels bor i en så fantastiskt vacker stad som Stockholm. Där vi har en enastående skärgård. Och vi har möjligheten att bara åka ut på det här sättet. Havet ligger liksom, jag ska inte säga spegelblankt. Men det är riktigt skönt. Riktigt härligt alltså. Vi har ju ett ställe som ligger ganska närliggande skärgård, alltså ute vid Vaxholm. Faktum är att de spelade in Renés brygga där på våran ö. Vill du köra lite? Ja. Let's go. Det här är livet. Och det som också är jäkligt skönt, det är ju att grabbarna kan köra. Eller hur, Rambo? Ja. Går bra en gång? Ja. Han kör ju väldigt bra. Sväng lite mer åt höger en gång. Vi ska åka mellan här nu. Du är jätteduktig, Ringo. Nu åker du bara mellan där. Perfekt. Hej, vilken duktig kille. Vilken härlig dag, alltså. Det är nästan vindstilla. Jag vill att du bromsar och sen gasar. Okej, bromsa. Ännu mer. Ja, så var jag. Ja, nu kör vi. Full fart. Nu märker jag, alltså det är alltid någonting som händer när man på vintern. Här har ju våran badsteg hamnat, men jag tänkte om jag kan kroka fast den och fiska upp den så är väl det jättebra. Det är ett försök. Jag tror det är som ett fiskespö. Ja. Nej, jag ska göra det nu. Nej, den kommer ju inte gå ner. Fan, sen den sjunker inte den här såklart. Ja, det där kan bli svårt. Men oh, jag fick napp. Ja, nu ska vi se. Nu verkar det som att vi får upp den här stegen. Rambo! Ja, stå, Rambo, du får backa. Du får inte stå så nära där nu. Titta! Ja, jag vet. Kan du backa lite? Dra in mig. Nu ska vi se om vi kan. Okej, okay, fortsättning följer. Vi ska alltså ta upp den här stegen, eller hur? Du får filma nu. Filma. Ja, jag tar den här linan så. Vad är det här för något? Jag håller på att ta upp den här badstegen som har ramlat ner. Backa lite där. Och sen ner. Nej, du får akta lite nu. Akta Rambo. Akta Rambo.
Okej. Akta Rambo. Akta. Akta. Ja, den här måste vi göra rent och... Så, akta, den är kall. Sådär ja. Och huset står kvar, det är fantastiskt. Och gungan har flyttat lite på sig. Det är Viking Line. Går det bra grabbar? Ja. Jag ska öppna. Härligt att komma ut här. Ska vi ta, här ska vi ta och göra riktigt så här sommarfint sen. Det är härligt, Inga, eller hur? Nu, här uppe har man ju så jäkla... Man får ju lite ångest när man inser att man inte har plockat hem in utemöblerna. Men det är en ganska så härlig och, skulle jag säga, spektakulär utsikt man har uppifrån. Väldigt skönt. Här har vi ju perfekt så här södläge med solen som går ner som en stor apelsin. Värsta Bali-vädret har vi här. Ja, jag kommer, grabbar. Vi drar. Vi drar. Vi ska dra, jag ska... Åh, Nova. Babcha. Vlade. Maggan. Vad är det där? Ja, men, vad är det där för någon största modell? Vem är det? Katrin. Mm, 1992. Ja, det är härligt här ute på landet. Kommer du över där, tror du, Rambo? Ja, ska de ta bort det? Eller? Kommer du över där, Rambo? Ja. Ska du hjälpa honom, Ringo? Du får liksom putta över honom på en sån. Ja! Bra, Ringo. Vad stark du är, Ringo. Snyggt. Bra. Bra jobbat. Åh, snyggt. Nu är vi och hälsar på våran granne. Ja, det var en till kotte. Shit, vad fint det ser ut, Christer, alltså. Va? Det är ju helt otroligt, alltså. Tänk då att vi liksom stod här och bara såg. Men det känns som att det har en lite spetsigare höjd, va? Det är lite annorlunda. Ja, men det är ju trevligt. Ja. Ja, du samlar kottarna där. Rambo, vi ska ta båten nu. Där var en boj. Ja, där var... ja, det är boj. Vad heter den bojen? Ja, Karlboja. Och gungan är lite på sniska. Men här är huset och havet. Nej, Rambo, du kan inte gunga nu. Jag tror vi måste fixa den där gungan. Kom nu. Sjukt härligt. Båthuset där. Och sen här tänker jag. Här ska det byggas liksom en trevlig pool. Är ni klara, grabbar? Kom nu, grabbar, så drar vi in stan. Ni lämnar ju landet. Man har gjort egna gungor. Ja, det där är pappas träningsband ju. Okej. Okay. Så först hittar du kursen. Så gasar du. Bra, ja, så gör du. Inte svänga så mycket bara. Grabbar, då är båten tillbaka. Flytvästerna är lämnade. Oj, akta, han var inte äta sådär nu. Hörrni, nu drar vi hem och käkar, tycker jag. Kom nu, Rambo. Det där var allt för oss. Vårt lilla båtäventyr och en helt underbar söndag. Det är otroligt underbart att bo i en stad vid vatten med en så fantastisk skärgård och alla de möjligheterna. Med allt vad det innebär. Jag är så glad. Jag älskar Stockholm. Hej då!